Hej, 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 hej. Jag är hemma just nu. Idag skulle jag vilja att använda den här nu video för att prata på svenska. Men jag ska walk, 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 walk. Walk, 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 my child. Walk, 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 walk. Det är späd barn. Hon är börjat att gå sig själv. Det är en bra sak, eller? Jag skulle vilja att prata på svenska lite grann. I syfte att prata om vad gjort jag idag. Idag gått ut jag för att level up. Det var roligt. Väldigt roligt. Jag ska sitta här. Det ska roligt att göra. Jag går till ett plats där jag kan öva Albanien. Hur säger man på svenska? Albaniska på svenska. Det var roligt. Människor där var så härligt. Så fint. Så jag planerar att gå där igen i framtiden för att öva albaniska, kanske albaniska, och att köpa mat. Maten där är väldigt gott, jättegott. Så ja, jag ser fram emot att göra det igen i framtiden. Vad mer? Jag går till Walmart och Target. När jag var i Walmart. Get down! Put it down! Get down! Now! När jag i Walmart, jag övat ganska mycket språk som kinesiska. Get down! Down! Down, down. Kinesiska, Mandarin och Kinesiska. Och så vi har det. Ursäkta mig. Jag med spädbarn. Barnen bad. Barnen går på mig när värdena. Men vad mer? Det är allt just nu. Jag har pratat på svenska med många människor på hela tag. Jag träffade många månader nyligen. Jag tar det. Så. Det var roligt att det är alltid roligt att öva språk med folket. Ja. Det är allt. Jag måste gå. Jag måste sluta just nu. Jag ska äta något och ska jag göra andra video på albaniska. Albaniska, det är dags att göra det idag, eller? Man tackar. Vi ses snart. Om ni har frågor om något då kan ni fråga mig när som helst. All right, tusen tack. Hej då.